Jag skulle vilja hälsa välkommen in i panelen. Stig igen, Per från Ängelholm, Johanna igen. Ni ska få presentera er själva. Anders från Falkenberg och sen har vi Thomas från ända från Åre. Eller ända från Åre säger jag, det är för att jag bor i Skåne som jag tycker att Åre ligger långt bort. Ursäkta, du har närmare hit än vad jag har. Varsågoda att presentera er själva hörni. Ta en mick så ska ni få en... Skulle vi ta den lite längre då? På 10 ord? 10 ord, ja. Jag jobbar fortfarande på Specialpedagogiska skolmyndigheten. Inte så länge till, vilket kanske syns, men fortfarande idag och imorgon också. Och lite till. Uppdraget är ju som jag sa att det är ett uppdrag kring skola och elever med funktionsnedsättning. Och det jag då har specifikt jobbat med det är digitala läromedel och andra digitala lösningar, både externt och internt. Hej, Per Pennegård heter jag. Jag jobbar som IKT-utvecklare på Lärande och familj i Ängelholm. Och inom Lärande och familj så hittar vi förskola, grundskola, gymnasieskola, vuxenutbildning och elevhälsa. Och jag jobbar centralt med allt möjligt. Är det nu jag ska hitta på ett nytt namn? Ja. Jag heter fortfarande Johanna Kalén och jag jobbar fortfarande på Sveriges kommuner och landsting. Jag kan berätta lite mer om vad jag gör där då. Då har jag fokus skola och lärande i digital värld. Jobbar mycket med vägledningar, försöker konkretisera vad det här handlar om, det här med digitalisering. Jag har bland annat varit med att ta fram Lika-verktygen som ett skattningsverktyg. Jag har tagit fram lite vägledningar när man inför molntjänster och även lite vägledning kring hur man upphandlar skoladministrativt system. Och sen har jag jobbat med ledare för smartare välfärd där vi nu har landat i vår digitala kommun i framkant som heter Mittköping och det är en wiki, så välkommen dit. Och jag heter Anders Störby, jag jobbar på barnutbildningsförvaltningen i Falkenbergs kommun och jag jobbar ungefär med samma saker som Per. Våra kommuner är ganska lika stora så att det är allt möjligt med skolans digitalisering kan man säga. Så det är ett väldigt brett uppdrag jag har på förvaltningen som utvecklare. Ja, och jag heter Thomas och jag håller med de här, både Per och Anders. Jobbar med allting, allt möjligt egentligen. Liksom. Och så har jag väl likadant som längst bort där, liksom, inte så många år kvar. Jag har jobbat drygt 30 år som lärare och jobbat med IT-frågor i skolan sedan 94-95. Någonting sånt. Så kan ni räkna ut hur många år det blir. Så att egentligen borde jag ha försvunnit. Men efter alla de här fantastiska föreläsningarna och allt som man har fått med sig nu så tror jag att man kanske måste jobba 10 år till. För att hinna med liksom, och göra allt det här. Ja, och ni har ju då inte som de andra panelerna fått en lång radda med frågor utskickade innan och förberedda er och så. Utan ni har fått den här fantastiska uppgiften att vi ska liksom försöka sy ihop den här säcken. Och den här dagen har ju handlat om från vision till verklighet. Och här är ju personer som är mitt ute i verkligheten, precis som de flesta av oss andra. Men vi skulle jättegärna vilja att var och en faktiskt berätta lite grann. Hur ser det ut just utifrån den roll som du har, det du gör hemma i din vardag? Hur är tankarna kring att jobba strategiskt för att förverkliga den här visionen? Och då menar inte jag att det behöver finnas någon färdig plan för det. För det gör det antagligen inte och då kan det vara en del i att vi står inför att göra så. Så att jag lämnar ordet fritt, eller det gör jag inte, för jag tänker att Anders kan få lov att börja. Ja, där ser man, det fick jag det för mig. jag jobbar som sagt i Falkenbergs kommun och har jobbat med skolans digitalisering i många år. Jag kommer från en kommun som har varit lite pionjärkommun med NTN för många år sedan. Och vi har gjort massor av olika saker och gör fortfarande. Men de senaste året kan man säga så har vi tagit ett litet omtag där vi har tittat lite noggrannare på vad som händer i klassrummet och vi har haft mycket djupare tankar kring vad lärande är och så utveckling. Och det har gjort att vi har legat lite lågt med utveckling kring digitaliseringsfrågorna för att titta mer på hur vi kan utveckla undervisningen i största allmänhet. Alltså vad är det viktigaste som ska hända i klassrummet för att barn och unga ska utvecklas och ha största möjligheter. Och nu nästa steg blir att titta på det ur ett digitalt perspektiv. Vänt på kuttingen lite grann
för att se vad som faktiskt behöver hända i klassrummen. Så nu ska vi skriva fram en ny digital agenda eller en vision då, det är nästa steg i Falkenberg. Per, kan vi få höra lite hur Ängelholm tänker? Jo, vi har jobbat, tycker jag, väldigt bra sedan 2006 med en strategisk grupp som har träffats i stort sett varje månad och tittat på hur vi skulle gå vidare och försökt ta det en sak i taget, så att säga. Och nu har vi landat i att det finns digitala verktyg överallt och bra med tillgänglighet för de som behöver det. Och det vi står inför nu, det är lite grann att göra det så enkelt som möjligt. Så därför uppskattar jag det här som man hör nu, att man ska bli bättre på standarder. Så vi flyttar saker mellan olika system och att vi förenklar inloggningarna så att personalen och eleverna med en inloggning kommer åt allt de behöver. Och det behöver vara oavsett vilket system, om det är skoladministrativa eller om det är på elevsidan. Så det är väldigt mycket, och sen är det ju alla digitala verktyg, men de kanske inte vi ska landa in här. Stig, vill du berätta lite? Ja. Jag kan börja, eftersom du sa vad vi gjorde just nu. Så sitter jag i en liten arbetsgrupp tillsammans med en person till från myndigheten och två från en annan myndighet som heter Myndigheten för tillgängliga media. Mm. Som har fått ett uppdrag då av, vad heter de? Regeringskansliet heter det väl, om att titta på utbudet av tillgängliga läromedel för elever med funktionsnedsättning. Och det har pågått under snart ett halvår, kanske lite drygt. Och det är intressant att se att det som kommer fram är ju de här frågorna. Det handlar ju inte bara då om digitala läromedel som är tillgängliga, utan det handlar om hela frågan. Allting hänger ihop. Om man pekar på sådana här saker som kan förbättra även det området, det är ju, utan att ha någon speciell ordning, det är riktlinjer och standard. Att, ja, det finns, men det skulle kunna vara bättre och tydligare och föras ut mer. Det är sånt där som publiken, alltså skolan och andra användare, säger. Det är ju den här med kompetens också, givetvis. Att, och så har man ju sagt sen jag skrev ett PM 1986, tror jag, att det är viktigt att vi går vidare med kompetensutvecklingen och infrastrukturen här för skolan. Det låter lite pessimistiskt att det inte har hänt något. Det har hänt fruktansvärt mycket. Det är mycket bättre nu, men vi får samtidigt inte tro att vi blir färdiga riktigt, utan vi går vidare med det. Och i det här har också kommit fram lite synpunkter på våra egna myndigheter. Och där har vi väl ett par saker som vi då jobbar med, om vi ska vara lite konkreta. Vi har, dels jobbar vi då med att försöka föra ut dessa saker om riktlinjer och standard och hur man ska utforma läromedel för att de ska vara tillgängliga till förlag och har samtal med dem. Och det har varit väldigt fruktsamt för oss åtminstone. Vi har lärt oss jättemycket, och vi tror att en del förlag tycker det också. Där de säger att det här är bra, fast ni kan göra lite bättre och lite mer. Mm. Och det känns positivt bara att man skulle kunna få göra det. En annan sak är en tjänst som heter Hitta läromedel, som utgående från en metadatastandard med tillägg då märker upp läromedel generellt, vilka tillgänglighetsegenskaper de har. Mm. Och det säger de också, att det är bra det där, men ni kanske kunde göra lite bättre och lite mer. Och det är ju lika roligt det. Det är lite sådana saker kring vad vi jobbar med nu. Vi tror att utvecklingen kanske gynnas lite av att vi gör de här insatserna. Men det är bara att fortsätta jobba med det. Mm. Nu vill vi höra vad Åre har för tankar kring att förverkliga de här visionerna, besluten och planerna. Kanske inte går in på hörs det? Ja, det gör. På visionerna och vad vi ska göra. Liksom. Men bara ge en bild av någon sa, det var Kristina som sa komplext och komplexitet liksom, och det är komplext det här med samarbete också. Vi är beroende av väldigt mycket samarbete som en liten kommun. Nu längtar vi efter snö, och vi har snö, och det är kul att det snöar här också, för vi har ju mycket annat som lockar och drar där liksom, så att ni är välkomna dit. Men det var inte just det nu då liksom, så där. Men om vi säger så här, vissa saker har vi varit bra på i Åre kommun och Jämtland som sådant liksom, och bland annat samarbeta kommuner emellan, så att vi har ju skapat ett gemensamt IRP till exempel, och jag vet att det finns de här uppe i publiken som driftar det här åt oss. Men det är ju också rätt roligt liksom, med resan fram till en sån grej. Jag tror att jag räknade ut någon gång att det var säkert uppemot en 200 olika beslutsfattare som skulle
ja, fattar någon form av beslut, allt ifrån IT-chefer, kommunchefer, skolchefer och så vidare, för att komma fram till det här. Så att nu hoppas vi rätt mycket på digitaliserings, alltså besluten här liksom som kommer, som ska bli så tydliga som möjligt liksom, och tala om vad vi ska göra också. Och så hoppas vi mycket på stödfunktioner som till exempel Johanna håller på med liksom, som betyder mycket för oss liksom, i våran, ja, försöka liksom, få en bild av hur ser det ut egentligen liksom. Med till exempel lika delen liksom. Och där fick jag ganska bra bollen, eller hur? Bra passning, tack för den. För från SKL sida då så jobbar vi ju bland annat väldigt konkret med likaverktygen, och där utökar vi ju familjen lika nu. Som det finns ju för socialtjänsten, det finns för rektorer och förskolechefer, och nu så tar vi och utvecklar lika för lärare för att konkretisera vad 17 det här handlar om. Vad gör man i sin vardag digitalt? Vi ska inte ta tempen på lärarnas kompetens, utan vi ska fokusera på det som man faktiskt gör praktiskt och faktiskt i vardagen. Och läraren gör sin egen skattning, får sin analys och en handlingsplan och kan jobba vidare och välja och se vad man behöver fortbilda sig inom och sådär. Så det är en ytterst konkret grej som vi gör. Sen har ju vi också fått på vårt bord, vilket är jättespännande, men det är ju inte klart än. Det är ju överenskommelsen med regeringen. Där överenskommelsen är inte riktigt klar, så vi vet inte exakt hur det blir. Men vårt uppdrag där är ju att ta fram en handlingsplan som jackar in till den här nationella digitaliseringsstrategin för skolväsendet. Där jag ju då hoppas att ja, men det är här vi kan se till att det blir konkret verkstad. Och om man då ser på idag och det spåret som har varit, det finns ju tre mål, fokusområden i den här strategin, där det ena är digital kompetens åt alla och likvärdig tillgång åt alla, och det är väl det här spåret har handlat om, och så forskning och uppföljning. Och om man ser idag då, där en del, jag har bara varit med på eftermiddagen, en del har varit redan grekiskan, men annat förstår jag, och man ser ju att här pågår ju så otroligt många initiativ, så en viktig del i det här blir ju faktiskt kartläggning och igen armkrok på riktigt då med alla de organisationer och skolhuvudmän som jobbar och som kanske har lösningen här på en hel del av sakerna som faktiskt står i strategin. Jag skulle vilja ställa en fråga till er. Och den är väldigt enkel. Den är om det är någon som har någon fråga som man vill ställa till den här avslutande panelen. Eller någon som har några tankar kanske kring som man vill dela med från vision till verklighet. Då tänker jag ta lite tid i anspråk. Jag tänkte om det blir lite tid över. Jag skulle först och främst vill jag säga tack, och egentligen tack till internet. För det är därför som vi är här idag. Det hade vi inte varit annars. Och när jag är på internetdagarna så blir jag lite nykär i internet. Och det ger mig också väldigt massa perspektiv på saker. Jag tycker att de här dagarna som har varit här nu har plockat fram väldigt mycket av en annan sida som vi kanske ibland, vi som jobbar med de här digitaliseringsfrågorna, vi glömmer bort det lite, som pågår väldigt mycket ute i media och så. Det har pratats om näthat och nätmobbing, och det har pratats om troll, och det har pratats om hur media har förändrats. En sak som jag kommer plocka med mig härifrån är utan tvekan den vinklingen som Sue Gardner gav i morse. När hon visade på i det amerikanska valet hur mycket som hade påverkats av inlägg på olika sätt. Och hur mycket av det som överhuvudtaget inte stämde överens med verkligheten. Utan hur man taktiskt använder sig av nätet för att få saker att gå i en viss riktning. Det ställdes också en fråga som handlade lite grann om att hur ska vi veta vad som är sant och falskt och rätt och fel. Och jag skulle vilja koppla det lite till förra året, för här var det var en talare som satte sig stenhårt i mig. Det var Erika Baker. Om det var någon som var här förra året så sa hon några citat, bland annat ett som var "There is a person behind every account." Och jag avslutade förra året med det. Det blev så verkligt det här med att kring allt det här som händer på nätet. Det finns en människa bakom varenda konto på nätet. Det händer ingenting där det inte sitter en human being som gör det här eller som uttrycker något. Och med det kopplat till
den här frågan, hur ska vi kunna skydda oss från detta, så känner jag någonstans att det blir ännu mycket mer viktigt att rusta oss för det här med magkänsla. Vad är rätt och vad är fel? Vad är sant och vad är falskt? Att på riktigt gå in i både det som såklart handlar om källkritik, men också våga lita på, stämmer det här? Ställa oss den frågan. Hjälpa våra barn och unga ute i våra skolor, i våra verksamheter, att också fundera över, är det här rimligt? Kan det ha gått till på det här sättet? Så att jag skulle egentligen vilja knyta ihop de här två dagarna, som har varit två fantastiska dagar, med att internet, med allt det fantastiska, med allt det som många utav oss livnär oss på, att vi också med öppna ögon vågar ifrågasätta, vågar titta lite olika perspektiv, vågar vända och vrida, vågar lyfta på de där stenarna som kanske också finns, för att göra det här till något ännu mer användbart, till något ännu bättre. Och avslutningsvis då, så hoppas jag, stort tack såklart till Internetstiftelsen för det här, de här spåren som har varit. Och så hoppas jag självklart att vi ses på internetdagarna nästa år också. Absolut. Och vi från IIS och Skolfederation vill såklart tacka Marie för ditt fantastiska, din fantastiska lots genom dagen på ett mycket kompetent och inspirerande sätt. Jätteroligt. Ett litet, lite godsaker så. Och en stor applåd för Marie. Tack. Och så ska ju gänget bakom ryggen på mig såklart också ha lite godsaker. Så ska jag bara springa och hämta. Tack Thomas. Tackar. Får en kram. Ta den med till Åre och snön. Absolut. Tack Anders. Det blir bra på det. Eller hur? Då får jag en till Johanna. Tack. Och du får också en till Stig. Tack för idag hörni. Vad är de till dig?